Välkomna till ett mönster att undersöka kraft i, där vi verkligen får upp lite hetta och energi i kroppen. Börja med att ta in luften, rulla ner till golvet eller mattan, ta ett hopp bak och gå direkt in i din rocking lion, där du liksom skjuter fram vikten genom din core, fram till händer, fingertoppar, armar, utandningen driver upp. Ett par gånger till. Ligg på så mycket som du orkar och kan. Kliv fram med ena foten och gå tillbaks. Den här kallas för en lizard. Man känner att man kryper nära marken. Känner att man är på väg framåt. Sök djupet. En utandning när du sträcker fram. En gång till. Direkt till vårt charging lion. Böj på benen. Hoppa fram. Sträck upp. Hoppa tillbaks. Lätt. Spänstig. Känn att du driver upp. Gör en gång till ner. Stanna till när vi kommer upp. Och direkt ner i en squat. Och en push. Och en squat. Och en push. Så känn att du trycker fram någonting. Och att höften hjälper dig att bli mer kraftfull i rörelsen. I vridet. Ut med luften. Shup. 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 En till. Shup. Shup. Stanna i mitten. Ta tag i en yxa. Hugger ner. Så låtsas att du kapar av någonting. Du andas ut. Och andas in. Shup. Shup. Och med mig gör du två till. Shup. En till. Shup. Och kommer tillbaks. Och du gör så många varv du behöver och du vill. Ha det så bra.